let you go. I can take you places you have never been before. See if you take a chance that you never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. Swag, swag, swag on you. Shitting by the fire while we eating fondue. I don't know about me, but I know about you. So the hell to potato and 3-2 swag. Det värsta jag gjort någonsin. Bra hjärtat. Detsamma. Oh shit. Håll en andas. Har du landat? Jag är väl helt okej, nöjd med min insats. Hade väl kunnat hålla andan lite längre, men jag glömde blåsa upp kinderna med. Så att det blev lite fail. Det tycker jag verkligen. Ja. De var lite lika oss, men vi levererar på olika sätt. Ja. För Lisa är det viktigt att även hennes mjukare och kärleksfulla sidor kommer fram i denna vända av Love Island. Och här har hon bestämt sig för att roasta killarna. Jag måste bara börja med att säga att det är så kul att få komma tillbaka hit och träffa er alla snygga tjejer och härliga killar. Men även dig, Jonas. Så kul att träffa dig. Emil. Det är så himla fint att se hur du och Frida har hittat varandra. Men nu hoppas jag att du också hittar en talpedagog så att vi lär oss vad du faktiskt säger. För att det är lite svårt just nu. Adrian, både du och din partner kan ju komma överens om att ni har kommit nära varandra. Eller hur, Andreas? Tack för mig. Kul att vara här. Maestro, música. Tú, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. ¿Quieres hablar conmigo? Oh, yeah. Ya, ya me está gustando sí, claro. Más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Hola, bueno, pues. Hola, por mí. Din höger, din höger. Min höger. Despacito. Sen boca. Det var ju lite roligt att trycka in rosen. Alltså jag fick ju använda tungan liksom för att de skulle förstå. Hey, det var stabil, bro. Ja, tack, min bror. Du är helt bra, du. Jag tänker att jag vill ut någon här som får hjälpa mig. Lisa! Hey!
Spännande. Jag har en tennisboll. Ja. Jag har tre muggar. Ja. Du har två chanser på dig att hitta tennisbollen. Åh, oh, herregud. Gör du inte det, ja, så kommer du få ta en sked tabasco. Åh, oh, för fan. Är du med på det? Okej. Okay. Säker? Ja. Okej. Okay. Mm. Är ni med? Ja. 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 Oj! Oj, oj, oj! Är vart i bollen? Var är bollen? Vart är den? Vart är den? Jag ser den här då. Är jag helt förvirrad? Så, välj en. Du får bara välja den. Är du säker? Ja. 100. Nej! Nej! Åh, jag får inte känna! Här är det! Åh, fy fan! Oj, oj, oj! Lisa, alltså hon är... Ja, lite överkänslig sådär. Lite överkänslig. Alltså, vi dricker tabasco liksom som morgonshot. Oj, gud, förlåt, vänta. Celine, kan jag få massera dina fötter lite? Vänta, Celine! Vänta, jag ska bara... Jag fattar absolut inte vad Emil gör. Jag tror att han kanske härmar tjejerna. Ska du ha en chabatta i huvudet här? Alltså, jag kommer göra 1000 nålar och lägga blocken på dig. Andreas, det har gått 5 minuter. Andreas, jag behöver ditt kärlek, Andreas. Aj, aj, aj! Aj, aj! Emil imiterade alltså brudarna och han var faktiskt mer kvinna än min förra flickvän. Hon hade också snopp, men hon bar aldrig klänning. Vänta, innan jag går, Andreas. Mitt ex, han flög mig till Bali en gång. Och sen, vänta, mitt andra ex, han köpte en Moncler-jacka till mig. Alltså, Andreas! Emiliana. Mm. En ny brud här. Mm. Alltså, hon var ju riktigt het. Alltså. Harry. On fire. Alltså. Tack så mycket! Och här är alla vinnare. Nej, jag bara skojar, klart de inte är. Vi ska se vad de får för poäng på applådmätaren. Och då har vi första paret ut och det är Vilma och Elin. Och då ska vi se vad mätaren går upp till. Den går upp en aning och där hamnade den på en stabil trea. Vi har en stabil trea. Och vi går snabbt vidare till nästa person och det är Andreas med lössnoppen som höll andan i hela 14 sekunder. Och det ser väldigt dött ut här, det står helt stilla på applådmätaren. Tack så mycket. Det var allt jag hade. Och där gick den upp till en svajig etta, vi har en svajig etta. Tredje att bedöma är de tre tjejerna som är utklädda till danskillar. Och både applåder och jubel hörs och mätaren går upp till en femma! Vi har en femma i huset! Därefter kommer den roliga roastaren och hon får direkt hejarop och landar på en 3+. En 3+! Snyggt jobbat! Den dansante charmören går upp och även han hamnar på en 3+. En 3+. Stabilt och sexigt för charmören. Vi har silvermansbyxan och det verkar nästan som att mätaren kan ha fastnat för vi rör oss inte ifrån en trea utan vi landar även här på en trea. En trea, en trea, gott folk, en trea. Den maskerade magiken äntrar scenen och där går vi upp till en 4. Mycket starkt jobbat, en stark 4 för den maskerade magiken. Och sist ut har vi Emelina i blått och kan hinna bara ta några kliv in på scenen innan mätaren fullständigt går i taket. Vi har en solklar vinnare, han når full pott och 10 poäng. Publiken är helt galen i honom. Emelina, stort grattis!